Hej, den här filmen är för dig som har etableringsersättning från Arbetsförmedlingen. Nu ska jag berätta för dig hur närvaroblanketten från Arbetsförmedlingen ska fyllas i här på SFI. Så, månadsredovisning för etableringsersättning. Hur ska du och läraren på SFI fylla i Arbetsförmedlingens närvaroblankett? Vilket ansvar har du? Vilket ansvar har läraren? Det kan man fundera på. Varje månad ska du fylla i en blankett från Arbetsförmedlingen. På framsidan ser den ut så här. Och på baksidan ser den ut så här. På framsidan ska du fylla i ditt namn, för- och efternamn, snyggt och fint. Du ska också fylla i ditt personnummer, snyggt och fint. Du fyller också i år och månad, snyggt och fint. SFI-läraren fyller i här. SFI. Och här. Och här har vi en färdig stämpel som visar att Eskilstuna kommun anordnar utbildningen för ditt SFI. SFI-läraren fyller också i vilka dagar som du inte har varit på SFI. Du kanske inte var här den 7:e. Kanske inte var här den 17:e. Och du kanske inte var här den 25:e. Läraren skriver det antal timmar som du inte har varit på SFI. Så här har du varit borta hela dagen. Här var du borta en timme. Och här var du borta 2 timmar. Så en hel dags frånvaro blir alltså 3 timmar. Om det är så att du är borta från lektionen korta stunder, så samlar läraren ihop de stunderna tills det blir en timme. Så om du är borta 10 minuter, kanske 15 minuter, för du kommer sent till klassen. Du kanske är borta 20 minuter för att du måste gå tidigare. Eller du är borta 15 minuter. Och alla de här tillsammans blir snart en timme. Och den timmen måste då skrivas i närvarorapporten. Och då skriver läraren den timmen på vilken dag som helst. Man kanske skriver en etta på den 29:e. Och då visar det att du har varit borta en timme totalt, men i korta stunder varje gång. Dessutom sa du att du skulle flytta. Och du kom inte till SFI den 4:e och den 5:e. Så därför fyller läraren i de datumen också. 3 timmar varje dag. Vad ska du göra då när du är frånvarande från SFI? Jo, du måste markera på blankettens baksida om du är borta för sjukdom eller vård av barn
eller om du har fått ledigt, beviljad ledighet. Eller om det är någon giltig frånvaro eller någon annan övrig frånvaro. Då ska du markera på rätt datum att du var borta. Till exempel, var du borta för vård av barn där? Skriver du. Du kanske var borta för vård av barn här och här. Det måste du markera på din lapp. Du kanske var borta för att du flyttade. Och då skriver du en markering där och där. Och här kan du skriva vad du gjorde när du inte var på SFI. Vård av barn. Eller flyttade. Eller vilken orsak du nu hade. Då kommer du ihåg varför du var borta från SFI. Och du kan berätta för läraren. Läraren skriver bara att du var borta. Läraren skriver att du inte var på SFI. Du måste veta varför du inte var på SFI. Så ditt ansvar är att fylla i när du är frånvarande från SFI och varför. Lärarens ansvar är att fylla i att du inte är på lektionerna. Och du, glöm inte namn och underskrift. Det är viktigt. Här skriver du namn och personnummer. Och här skriver du datum och underskrift. Det är jätteviktigt. Viktigt är nu att du kan tidigast lämna blanketten till Arbetsförmedlingen den första vardagen i den nya månaden. Den första vardagen i den nya månaden. Arbetsförmedlingen gör ingenting med din blankett före den första vardagen i den nya månaden. Jag hoppas nu att du vet vad ditt ansvar är när det gäller den här blanketten från Arbetsförmedlingen och för etableringsersättning. Lycka till!